Nina tog emot nyckeln och nickade. Jo. Idag svarade han faktiskt. Jaha, och? Johanna väntade på fortsättningen. Han sa att han inte ville träffa mig just nu. Men snälla någon, varför inte det? Jag vet inte, han är väl så himla sårad. Ja. Ja, det är han nog förmodligen. Men ni måste ju prata ut om allting. Nina ryckte på axlarna. Sa han inget mer? Nej. Gud vad löjligt. Är du säker på att du inte bara ska skilja dig? Nina tittade förskräckt upp och Johanna skämdes. Jag skojade bara, förlåt. Det är lugnt. Han lugnar sig väl snart. Johanna satte sig bredvid Nina på trappan. Det är klart han gör. De satt tysta en stund. Du får inte gräva ner dig här under tiden. Vad gör du på dagarna? Nina skrattade. Förutom att göra bort mig inför min granne. Jag försöker få ordning på huset åt säljarna så att det blir attraktivt på marknaden. Jim har en spekulant som kommer hit imorgon. Typiskt. Måste du snofsa till huset verkligen? Kan du inte bara skita till det så att det inte blir sålt? Varför det? Vill du inte att det ska säljas? Det beror ju på till vem. Det är ju bara våra två hus som finns här. Så det är verkligen viktigt att det blir rätt granne liksom. Nina började gapskratta. Då borde du väl vilja få det här psykfallet bort härifrån så snart som möjligt. Nej, du är lugn. Det funkar bra. När du hjälper mig med bilen och inte lipar. De skrattade båda två. Tack för lånet av bilen igen. Jag ska iväg ikväll så jag måste hem och förbereda mig lite. Aha, en dejt? Nej, bara en arbetskamrat.